Hej och välkommen till Let's Play Geometry Dash del 2. Intro rullar inte längre. Ja, Geometry Dash del 2. Polargeist. Let's go. Den tredje pengen är lite svår att ta här också som för skriva med, så jag vill... Jag vet inte. Den andra är lätt, den... Den första och den andra pengen är väldigt lätt. Men den tredje är lite svårare att ta, så jag kanske gör som samma sak, att dryouts pengar är också väldigt lätta att ta, så då gör jag som på Battlecraft, jag tar alla tre där direkt, och sen i slutet av videon så tar jag dem på Paragast. Helt enkelt. Där var den. Man skulle upp på den blåa jämpören och sen komma ner där igen. Alltså om jag inte klarar den nu, då börjar man dansa. Klarar jag på första försöket, eller? Nej, andra försöket. What? Vad är det här på? Jag klarade det på andra försöket. Vad fick jag den för? Där, achievements. Jag vet inte riktigt vad jag fick den från. Eller av. Där, completed 1-3 i normal mode. Okej, dry out. Den här är ju också väldigt, väldigt lätt. Det är samma med pengarna. Den första, där ska man ner på något konstigt ställe innan droppet, tror jag. Andra och tredje är väl lätt annars. Att man ska ner där någonstans. Eller så blandar jag ihop det med Concrete Pro. Kanske, kanske inte. Där. Aha du. Aha du. Bounce, unlock new color. Hoppa några 500 gånger kanske. Eller 500 gånger. Då kliar jag på ryggen. Och så kliar jag på näsan och kliar på tårna. Ibland när man kör sådana här spel, alltså där man... Alltså, det kliar ju ibland hela tiden. Det är så jobbigt. Alltså, boing.
3. Jag kommer ihåg när man bara, oh my god, det här är så himla svårt. Okay, come on now. Ah, yeah. Also, wow. Best fail ever. Come on now. Oh, 80%. Nej. Vi slash jag gör så här att jag stänger av den här videon nu för att det gick inget bra så... Jag stänger av och jag får se ifall jag kanske klarar det nästa gång. Så hejdå!